Eller vad heter det? En knockad. Nice, jag pushar på då. Gör det. Nej, han är taggad en gång med shotgun. Han är jättelåg. Två till dig. Åh jäklar vad folk jag. Jag kommer inte vara först heller. Och jag bara nej. Yes, pumphaget. Shit vad han skadade mig. Jag har inget vapen när jag kör. Jag kör. Åh, tack Jumbo. Ja, han var knockad man. Men jag visste att han hade tagit det. Åh, hej då. Jag har minis i oss. Jag hittade en, så jag kan ta en till. Verkar som att bullen behöver hjälp. Okej, på taket, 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 taket. Generalen bullen vinner. Han hoppar ner i luften nu, han är supertaggad. Det var marken. Do you know the way? Öva på engelska, gör det. Du kan öva på spanska med Emily också. Är det inga kvar här vid eller? Jag tror inte det. Men kom igen. Det är några här vid mig. Ja. Jaha. Nej, jag hade fel. Det är två stycken. Så det är sånt. Hur länge än? Nej, jag såg inte dig bullen. Bara knockade. Bör vara fler. Bygga. Upp taket. Skeffad. Härligt, snyggt. Nice, bra jobbat Jumbo. En till. No. En till? Ja, någonstans. Ja, vid det lilla huset. Ja, där sitter han. Så inte han för hustaket. Skeffad. Tjena Erik. Tjena David. Skeffad igen, död. Snyggt, Jumbo. Vilken clutch master. Fan att de hade ihjäl dig, Jumbo. Du drar här bullen. Men i Salty. Jag träffade han 80 också. Alltså i vart den är, tror jag. Ska jag se huset eller? Yes, Bullen streamar. Hans kanal heter Bullen. Och Jumbo Mills kanal heter Jumbo. En faller. Knockad. Ja. Och just det, jag hade lite skott med. Ja, jag hörde. Okay. En till död. Favoritrepris? Nej, det var ingen där. Såg du den igår, Bullen, när jag gjorde så? Nej, jag gjorde faktiskt inte. Oh my god. Jag tror den videon kom imorgon. Det var till döda. Så sjukt game. Nice. Bra Jumbo. Då, jag tror det är någon mer här. Inne i huset möjligtvis. Ja. Det är två här till och med. Oh, han tänkte skjuta mig med rocket launcher, jag fick han precis. Vart inne är de? Är de döda båda som. Okej, de är nere vid Broken House, lilla hyddan nu typ. Ja. Ett två eller? Ett B? Nej, två. Nej, tre. De har inte sett oss än. Fast är det de är ett lag till borta vid andra Broken. Ja, men låt dem springa dit då. Ja, jag tänkte med det alltså. Ska vi pinna på efter de här bara, för de är fullt fokuserade. Ja, fast att det är ett tredje lag också, för jag tror de är lilla. Det är andra boken sköt inte på dem va? Nej, det stämmer, det är det. Men då kommer vi in och bara sveper in allting så. Nu har de bara ett skjort på va? Ja, 1200 subs, tack så jättemycket allihopa. Ja du, det är ett stort bygge här borta. Jag ser det. Hur kan inte de vara mer skadade? Det är ju helt sjukt.
Är det någon close där eller? En är här men han är knockad så det är ingen fara. Ja, han ser men jag tänkte att det var någon. Nej, de andra stack alltså. Jag ser ingen där borta. Ja, de är uppe. Vad ja, tycker inne du? Ska vi... uppe. Nej, båda tror jag. Okej. Okay. Ja, du är en sån du. Om de inte har stuckit. Nej, inne var på i alla fall. En är där nere. Där typ. Död. Den andra vet jag inte om han dog eller var han tog väg. Ja, här precis vid hyddan. Lilla hyddan. Ja, det var där de dog. Ja. Har du ett långt före mig nu? Han är död. Nick. Han finns inte längre, alltså. Sniper och massa jäkla go-grejer här. Det här är det säkert någon som går på. Om vi bara plockar upp lite av de här sakerna. Ja, det tycker jag verkligen att du ska. Det fanns ju en hel del bra grejer. Var är ni? Ja, där uppe på berget, rätt över. Fyra. Med sniper, du. Tjena, GG. Plugga lama, Emily, för tusan. Det kommer någon från bakom berget där också. Långt ner. Någon uppe på berget norr. Okej, okay. Ja, jag ser dem. Det känns som att vi blir lite inringade nu. En till vänster om oss är låg. Ja. Jag fattar inte varför de fortsätter skjuta sönder. Det är ju så enkelt att ta sig härifrån liksom. En är knockad på berget. Nick. En är död på berget. Åh nej! Sprängde mig själv. Ja du, det var nog inte du som sprängde oss va? Jo, jag gjorde det också. Hade du några minis? Ja. Ligger två bakom dig. Tack så mycket Lina för subben. Nej Filippa, jag kör den på söndag. Åh, så fort jag pikade upp mot berget så sköt han mig. Uh-oh. Kan bli 15 kills, vi får se. Gäller att de dör också. Jag de här är ihärdiga alltså. Nej, jag håller med. De är riktigt ihärdiga. De ger sig inte. De skjuter ner basen nu igen. Ja, för en stor medkit. De andra har hoppat ner från berget med. Ja. Nej, jag visste det! Jag var så beredd på det. Pontus Studio, tack så jättemycket. Och välkommen. Har du meds? Ja, 15 bandage. Du droppar minis. Tack. Och en sån rackare. Är ni träffade borta nu med båt? Snyggt, man. Alltså jag fattar inte hur de orkar skjuta sönder hela tiden. Vi bygger bara upp lika mycket igen. Tjena Arvid och välkommen. Tack för att du tittar. Filip, du har inte missat jättemycket. Förra gamet vann vi, men jag var död. Bullen carryade. Och detta gamet så kanske vi vinner. Vi håller tummarna för det. Tack pappa Jumbo. Lugnt. De stack därifrån nu med. Ja, jag tror inte det är någon kvar där uppe. Vänta, till vänster.
Där inne är det två, ja. En död. Det var en till där. Är två till. Det är de två sista då. En är taggad. Jag träffar den med snipern. Eller vad heter det? En knockad. Nice, jag pushar på då. Gör det. Nej, han är taggad en gång med shotgun. Han är jättelåg. Skrepa! Tack för vinsten, boys. Detsamma. Kul. Vilket game, boys. Eller, jag och Jumbo. Hur många kills hade du? Jag slutade på 12. Vi var slutade du? 8. Sjukt.